Tjena, Jakob från Östers IF här. I julpotten idag så får en vinnare möjligheten att vinna ett årskort här inne på Myrsjös Arena under 2019 års säsong i Superettan. Detta till ett värde av 2800 kronor. Nu startar vi igång dragningen så ser vi vem som är den lyckliga vinnaren. Noll. 9 och 0.